Tub, hur det nu gick till. Det är alltid kul. Är det du, Pippi, som följer mig? Nej. Ny följare på YouTube. 2 gillatummar. Ingen aning om det, men ändå roligt. Hallå, ja. Provar vi igen då. Vi ska även ta fram de nya följarna som har kommit sista dagarna här. Presentera då. Vi har Easy Frostbite som följer oss. Och kommer det dimpa ner en figur där i glaset. Det gillar vi. Fojentetti följer. Touchy Pro följer. Inga dinga dinga 123 följer. See that proper drop. Sean the proper drop. Ja, du är också välkommen oavsett uttalet. Dark Soul Ruds följer. Antraxon följer och Stilkslix följer. Väldigt roligt faktiskt. Synd att ni inte är så aktiva i chatten bara. Annars hade det varit ännu roligare. Ni är välkomna och chatta. Ni är välkomna att tala om ni vill vara med och spela med mig. Det är alldeles utmärkt. Jag kommer köra någon gång nu när jag spelar Away from Keyboard. Ska vi se om det lyckas. Beställ idag via satt.se. För att kunna följa mina chattkompisar. Gå in på stream dashboard här så jag kan chatta med eventuella varning. Your settings recommend 2. Okej, jag har ingen aning. Kan this settings of the text save. Är det bra? Chat. Chat link launch. Så. Då har vi chatten igång. Nu ska vi se här hur många som är away from keyboard. Det låtsas vara hur många som helst. Jag tror inte att alla de här är away from keyboard. Vi ska se vad det kan ge. Är det någon som rör på sig? Jag tror att jag är away from keyboard eller jag inte. Då plockar jag handen nu. Hej. Det var ju bara fake det här med away from keyboard. Det går ju inte på boxas här, det är det bästa. Nej, och jag vill inte dö, men... Oj. Ja, 3 kills. Vad är det de övriga då? Boxnings-SM. Här ligger ju folk till då. Nej, det är ingen mer. Allt för idag. Eller för denna omgången menar jag. Då får vi dra vidare och var ska vi hamna då? Dra upp dit kanske. Och sen hålla sina linjer tillbaka. Se om det dyker upp några tomtar eller troll så. Det brukar alltid vara någon galning som dyker upp här helt plötsligt med en pistol. Det
det som är tjusningen i spelet, samtidigt som det är fruktansvärt jobbigt. Känns som att grafiken också sviker mig. Ibland inte grafiken, men man ser inte alla gubbar fast att man har världens bästa grafikkort. Liksom. Det är för buggigt spelet. Ändå, dock ändå väldigt kul. Bandage. Jaha, tror jag fel ammunition. Okej, vi köper det. Oj. Fyra stycken hjälmar. Det ser ändå lite roligt ut. Väst, kikare, sniping, vi kanske hittar något. Det är så troligt, men det har ju hänt förr. Och här ligger ju en shotgun då, måste man ha obligatoriskt. Läcker det med shotgun-kulor. Kan du ha lärt mig åt så många. Vad har vi där då? Sniper rifle igen, tack. Lite en annan tomt där, för jag dödade ju alla. Eller de dödade varandra och sen tog jag den sista, ungefär så. Vad är det för roligt? Den får vi nu ha då, en S12K tar vi istället. 762 ska vi inte ha, vi använder skarellen för din granat. Så. Nej, men det känns väl bra. Så vi drar in att det är kanske, men det blir för tight sen. Shooting, det kommer att bli här kanske. Det är så tråkigt att springa. Ja, eftersom det är tisdag och lillördag och i Göteborg, så skålar vi. Skål. Varm Red Bull och vodka byts det idag. Smakar väl inte så gott kanske. Vi låter lite mer bra, lite västa kanske, har bättre kvalitet. Kanske ligger en gåva i det huset där. Nu går jag över och tittar.
Som sagt, är det någon som vill joina spelet? Prata i chatten så får ni joina mig. Vi ser igen. Hinner med den. Kommer aldrig den där. Kolla Harry Potter-tornet här nere och vi kan kolla om det händer något mer spännande. Folk där, det gillar vi inte. Eller är folk. Så inte dörren där ska vara bortsprängd. Det funkar med utmärkt för mig den som har någon av dem lämnat. Flashar i det. Det är ingen kvar här, det är en tomte som har sig som hänger här. Jag vet aldrig. Jag tror det ligger en level 2 här innan vi går in och kollar. Backpack level 2, jag menar ju väst. Ja, nej, det funkar ju också. Det är inte så jävla roligt. Det är väl tre väska. Så jag vill kolla i mitt nya program som jag testar och där står det följande att det är två som följer på Twitch och en som följer på YouTube. Ja, själv ingen aning om man följer på YouTube, det ligger till på YouTube Gaming. Så att helt nytt för mig och ingen aning men det ligger väl i någon radda där av alla som sänder. Ska vi se, ja precis på gränsen, det var ju bra. Jag ser något. Safe and sorry. Det var vad jag säger. Fyrtiofyra kvar, redan röda tre, helt okej. Det är away from keyboard-tricket. Funkar rätt bra. Har man inte död direkt så innan man dödar ett par stycken kan man låta i fred för det är ingen annan som landar i närheten i regel. Och sen är man sig in i smeten. Då är frågan, fortsätter däråt. Jag har haft lite bättre sikt än ett red dot som är helt katastrofalt. En slags fotbolls-VM utanför dörren här.
i åttaåringarna som har VM. Fyra gånger scope hade varit perfekt nu. Och reka framför mig, nu har vi inte det, Harry Potter-tornet. Kan ligga bra grejer om väldigt sällan, men ändå. Har det varit någon där? Ja, kanske. Ser bra ut. Fy fan, det är så dåligt alltså. Ingenting. Kan ta bort då ifrån spelet tycker jag. Säkert någon har varit något snekigt här. Det där då, det är ju positiva nyheter eventuellt. Det här är inte rotat. Det har inte varit en riktig jävla tomte som varit igång. Så det håller den här gången. Smoke grenade, UC ska vi inte ha. Oj. Ingen choke pass. Nej. Då så. Let's carry on. Skräp, skräp, igen. Det är ju väldigt bra till i cirkeln här. Kommer det ofta någon tomte och skjuter mig i ryggen. Men får se. Klart att se tills. Sikte hade varit roligt om vi kunde producera. Fan. Jaha, då måste vi vända ner hit. Då tar vi den långa vägen. Rätt en kvar. Du sätter matcha förutom de jag dödar dem. Och den 6-7 stycken som omkom i den första landningen där. Ja, och
Red Bull har jag ju. Då kanske jag skulle dra i mig en sån så jag blir lite piggare. 29 kvar. Det är, jag kan ticka ner jävligt fort där. Inga sikter, ingenting. Vi kan ju gömma oss till vinst kanske. Det är kanske. Det är inte bra. Helt sönderlåtet här. Den där övrat. Får den här ett parti också tänkt då kanske ner mot en kruvposition. Det är kanske inte låtet. Vet aldrig. Hundra meter räck. Ser ut som en person och en buske. Det är också rotat. Kör lämnat en sikte till mig idag. I alla fall i en säker zon. Skärmen eller vad fan den kallas. Inte bra. Jag tror det var ett tak där, men det var det tydligen inte. Det är någon tagit bil och dött iväg. Lägger en ump. Nej. Inte ens. Som ett jävla fladdrigt dåligt. Jag vet inte vad det kan jag föra för vapen alltså. Scar. Jag har inga sikten att jobba med och... Oh, där kommer ju givetvis påskjutning då. Givetvis. Släng mig. Det. Skjuter han ifrån alla håll. Nej. Varenda jävla gånger det så här. Skjuter från alla håll samtidigt. Ja. Det är bara att starta om. Tre kills. Tjena Christian. Hoppas du är kvar. Provar att streama idag med både Twitch och YouTube. Gaming. Provar lite olika spelstilar här. Provar spela Away from Keyboard nu. Som är någon slags grej man låtsas som att man inte... Som man har trillat ur och så landar man med de sista. De som bara hänger. Men jag har ju märkt att det är oftast en 3-4 till där som hänger där i luften som fejkar. Så det blir lite boxningsmatch och sen kör man igång. Lyckas man där kan det bli väldigt bra loot för man är ensam på den delen av kartan. Nu blir det ingen bra loot den sista spelet här. Men placeringen 23, helt okej. Men det var roligt att plocka mer än 3 gubbar liksom. Vad gör du Christian då? Många nya följare, jag presenterar några tidigare sändningar här.
Anseron följde mig för 4 dagar sedan. Vi trycker in han i sändningen här. Stixtislitz följde också 4 dagar sedan. Green TV, 4 dagar sedan. James Latoon följde också 4 dagar sedan. Inga mer följare där. Däremot fick jag 100 kronor av en enke. Vilket vi också kan trycka in i själva streamen här, så att vi ser det sen. Matas in. Just nu spelar jag då som att jag är away from keyboard, vilket är ett vanligt fenomen. Så folk hittar på. Jag vet inte om det är så roligt, men ja, lite ska jag ha varit och testa det. Jag äter pizza. Ja, det ser man. Är du hemma i Sverige eller är du fortfarande i Polen? Och nu släpper de oss ner i Primorsk igen, mitt i vattnet där, away from keyboardgubbarna. Ja, vi får se. Jag sa ju inledningsvis att vi ska prova detta. Vi får se vad den släpper oss, men sist var det på bryggan. Nu är det rakt ner här och då kan vi titta här att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 som spelar away from keyboard. Det är en som är här, inte away from keyboard. Den är inte heller, ingen är, det är bara 2 away from keyboard. Och det betyder att det funkar inte så bra med den här, det vi sa just nu. Där landar alla away from keyboard, där borta det är kanske 3 stycken. Och jämte landar det någon tomte, men jag vill inte riskera livet för att döda ingas. Vi plockar ett vapen här och springer vi bort. Ser vi vad som händer då. Shotgun. Ja, men det kan tycka är roligt. 10 skott bara, var inte så imponerande i och för sig. Finns det något mer roligt här inne? Nej. Då drar jag mot de här away from keyboard där borta. Det var någon annan som hittat vapen eller boxat ihjäl dem. Skit och punch, de håller på där borta. Följdfrågan är var de var någonstans. Känns som att jag springer till rätt håll. Nej, jag vet inte. Undrar vart han tog jag. Tyckte han landade här borta. Ser man snart, är det någon tomte här eller inte? Ja. Ryggsäck, är det aldrig fel. Var kan de ha tagit vägen, de här away from keyboard killers? De har gått in i den här fastigheten här borta, då är jag ju rökt. Dessutom ska jag ju långt till andra sidan kartan. Här har de dött allihopa. Ser att det är ju någon tomt här. Måste hitta bil om det här ska lyckas överhuvudtaget. Han är nog inte beredd att det kommer någon tomt här, så att köpa det. All in. Livet som insats. Är det någon? Sköt ju inte på mig. Jag tar lite av den där inne. Ska jag in och göra mina ett patron. Det är dumt, men ändå roligt.
ta en direkt med skott, så han måste vara skadad. Var det någon mer tante här? Eller så, jag vet inte, han kan lyckas döda någon, han har varit jävligt skadad och sprungit iväg bara. Det är ju i alla fall dammsuget. Ja. Undrar vem det var. Ja. Det fanns ingenting där som var imponerande heller. Det kanske var de två då. Behöver jag ha något mer här, det ser man ju. Men det är... Han har fel förut. En mikrobussi, den kan vi ha oss som sin första vapen. Och så får vi se. Tre skott. Ja, det var inte konstigt att han avled. Jävligt fort. Och ingen skott i pistolen. Det är snålt här. Måste ända hit bort. Vi måste göra någon actiongrej här. Skulle i och för sig springa här och se om det finns någon bil. Okej, Christian, kollar du på film? Jag frågade om du var kvar i Sverige eller om du är fortfarande i Polen. Ska du se för film då? Yes, I'm back. Jag har ingen aning vad jag håller på med. Försöker leta bil, jag ser fordonet. Jag kommer att köra en snabblotning då. Känns som jag hinner det. Det har inte varit några tomtar där, tror jag inte. Det är ju alltid då, då har de alltid varit här. Jag kanske har någon hjälm i alla fall innan man åker iväg. Två bästa. Av samma jävla dåliga kvalitet. Oj, var det en björn där? Det är massa nya grejer, den nya updaten, så är det björnar och man klättrar i berg och grejer. Det är jävla massa ljud här. Quick draw, det kan bli någonting senare. Så ja, då har jag fyllt på lite snabbt där. Och då kommer väl den där jävla skiten. Nej, inte riktigt. Varför springer med en vapen på mig vet jag inte. Det är inte en människa. Det är den igen. Tack.
Vi kommer till, jag har ingen aning vart vi ska ta, ska inte se vart det är skolan. Nu ska jag titta på skärmen när jag kör också. Jättelång tygkabel, ja. Nu kan du, om du kunde hjälpa. Hejdå! Åh oh, nej! Du körde in i en jävla förbannat! Rullade den in i ett litet körsbärsträd så bröt jag benet. Ja, så kan det vara. Jag ser att ni är flera som följer. Vad gör man med att spela? Jag vill gärna testa att spela med lite nytt folk. Ni som inte har spelet och har en PC med en någorlunda bra spel på, så kostar spelet 250 kronor. 300 kronor på Steam, 250 kronor på en site som jag kan rekommendera. Och mitt inne i stan där på Kinkis, inte har fällt igenom den kanske. Det var inte riktigt bästa beslutet kanske. Vi kör runt och så kör vi över en gubbe, men det var nära. Fan, han såg inte mig. Jag såg inte fan heller. Det var inte bra att köra in i den. Hur fan kör du över den gruppen, fan? Kör du, oj! Nej, det har jag aldrig gjort. Jag trodde inte bilen kunde explodera. Det var jävligt fräckt. Synd att det dog bara för att du skulle köra över gubbfan. Vi rapporterar han för International Intention Team Kill. Improper nickname. Vad heter han? Han 666. Ja, det tar vi. Improper nickname. Ingenting med djävulen, inte. Så, då har det serveras nya drinkar och det betyder att det blir nytt spel här. Hej hej! Asiatisk server solo och vi kör att vi kör så att vi kör Away from Keyboard game igen. Bad Wolf spela med mig. Tydligen inte. James Latoon, ja det sa jag förut, har följt oss. Det har fyllt på en del i den där skålen som vi har det här med. Tyvärr då bara 30%, 40% kanske av 100 dollar som ska in till Red Bull-fonden. Eftersom vi spelar Away from Keyboard-trixet så låtsas jag som att det regnar. Det står till och med här när vi börjar. Det står ett fruntimmer mitt i min bild. Det var också lite nytt så. Måste nästan... Nej, men jag vill nästan boxa henne. Jag går väl lite snabbt runt bara. Ni märker något. Så nu kör jag Away from Keyboard igen, så ingen märker att jag är levande. Jag
Ja. Då är vi tillbaka. Sitter och spelar i köket idag för vi kör dubbeldata. Jag och damen här, hon sitter mitt emot. Vi skulle dubbelstreama Battlegrounds. Men vad hände då? Jo, jag råkade installera och köpa Tomb Raider till henne. Så att det betyder att det blir ingen Battlegrounds-styrning idag. Wayfront keyboard är... vad många om det hade varit sant. Det hade varit fantastiskt. Det är ju mycket fake. Sen börjar alla hoppa omkring här. Man landar... Det finns inga... Oh, men det finns ju vapen här. Ska jag fan passa på att hämta det fort. Springa ut och skjuta folk. Här kommer det. Oj! Jag vet inte riktigt vad som hände, men det laggade något jävligt. Först börjar vi kolla vad den har. Hjälm och någonting mer, tack. Så ligger den lus här också. Och så har de varit ute och skördat folk där med någon slags bil som de hittade innan ens landade alltså. Nu tar vi den andra. Redbull. 10 mm. Inte ännu se till, vill inte ha. Fräcka glasögon, ja. Gasmask är ännu fräckare, ja. Bra. Solglasögon kan vi inte ha då. Nu ska vi se vad de här tomtarna var som körde omkring eller spelade tuffa förut. Är den kvar tror du? Döda de kvinnorna med sista skottet alltså. En kill bara, vad är synd. Fan den har inte... Ja, bubblar lite i grafiken här. Ja, men det är ju väldigt nära så jag kan fortsätta rota då. Här ligger grejer, ja, att jag inte tog det från början. Åh, jag hade ju dödat folk då, helvete. Ja, här är jättebra att du samlar burkar runt mig när det streamar. Så. Fått de första följarna på YouTube bra för jag är inte sänd på YouTube tidigare till det. Allt finns ju på internet så det lär man sig. Vad har den för? Där har den.
762, 45, 15, 30, det räcker. Vad helvete, är det någon slags utdelning eller? Ingen aning vad jag har varit snart. Shotgun tar vi inte idag. Eller är det denna omgången? Vi ska väldigt nära sen så att vi rotar färdigt. 50 pers kvar bara. Fyra! 54! Nästa år det här. Femma, fyra. Snart sex. Dra mig in mot gul position, inget folk, inga sikten, ingen loot, ingenting. Men det spelar ingen roll, jag har ju dödat en person. Det betyder att koden stannar på 1. Jag hinner inte ladda. Åh! Startar om och återkommer med 7.1, det var tydligen mono förut. Så jag har bara hört på vänster öra hela dagen när jag har spelat. Sånt kan hända även den bästa. Jag trycker på X istället att springa. Ingen mening med. Vad äter folksamlingen vi med den? Ja, det. Om det inte har varit någon där och då har det varit det, va? Nej. Om vi inte stänger dörrarna som jag gör. Fråg då. Långt borta. Tänkte om ni hörde, jag hörde. Så mycket skräp de här förbannade husen. Kompressor. Bra. Quick draw finns redan. 9 minuter. Det är bara usen. Den kommer inte användas. Som inte hamnar i någon konstig situation. Vi ska inte ha den just nu. Vad har vi då? Har det? Inte något skärm till. 762 ja. Det ska vara. Fast det är mer 762. Vilket som helst. Tack. Inte plocka på sig. Har vi någon klar skräp kanske? Quickdraw AR. Nej, den ska vara där. Då kan vi ta med 762. Ja, det var inte många skott till jag fick. Vilka röriga hus, vet du. Helt mörkt åt alla håll. Ingen aning vart man har varit till slut. Nu penkiller, det gillar vi. 9 mm och väst level 2. Tack. Skjut! Shoot it! Kameran nu. Jag är nästan innanför alltså, det är grymt. Red dot kan vi då vara bra så vi kan sikta, men vi skulle vilja ha 4 gånger sikte. Bandage, inte så intressant faktiskt. Oj! Här kan vi grillat. Japp, går in i nästa hus, ser nada, ser bandage, hatar bandage för det går ändå inte hela upp till maximal nivå. Behöver ha lite, kanske en level 2 hjälp vore ju bra om någon kunde dela ut till mig. Sista huset, Kimmelack. Skräp, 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 skräp. Smoke grenade. Ja, vi är fullt. Vad är det då? Compensator. Det kan jag väl lägga på då. Quick draw pistol. Nej. Använder man aldrig ändå. Backpack level 2. Vi har en red dot. Kan vi ta den pistolen? Kan vi. Och quick draw. Den har vi redan. Yes. Oj, en ump. Stängs mag. Hade jag inte det? Kanske hade jag. Jag vet inte.
Smoke grenade. Det är bara skräp. Inga bra loot alltså. Det är väl sällan någon som är nöjd med looten i och för sig va? Men då. Rödpunktssiktet är så dåligt. Att det är omöjligt att dra med rödpunkt. De som säger att det inte är network lag detect. Vad är detta? Det är ju helt otroligt. Network lag detector. Internet funkar, men det funkar inte på... Nätverkslag. Okej. Då får vi stoppa streamen och återkomma om en stund.